Tjena på er! Den här kanske ni har sett för någon video sedan. Ett romerskt ljus. Och ni som hänger med mig på kanalen här vet att jag är väldigt svag för romerska ljus. Och nu du! Såna här små romerska ljus kan man ju köpa som konsument. Men har man tillstånd och utbildning, då får man hålla på med såna här schabrak. Som får ett romerskt ljus att se väldigt litet ut. Så dagens äventyr blir alltså att prova de här 4. Och det blir en resa genom Medelhavet. Från Spanien till Italien. Och både okända och kända fyrverkeritillverkare. Som vi ska få prova tillsammans idag. Nu ska vi kika lite på vad det här är för effekter och vilka tillverkare det är. Vi börjar titta på romerska ljuset som är från tillverkaren Bruncho. Och det är Johann José Alonso Bruncho som dog 2015 som var den kända mästaren bakom det här företaget. De håller till strax norr om Valencia i Spanien, och Valencia som några av er kanske vet är ett stort fyrverkeri-mecka på den spanska sidan. Det här är ett 40 mm rör. Det är långt, jag vet inte hur många skott det är i, men det står yellow flicker green. Så blinkande gult och grönt kanske. Bruncho som företag har slutat existera. De lades ner efter hans död där 2015. Så att det är kul att prova en bit historia. Jag hoppas att det här funkar bra och har lagrats väl. Tittar vi på de andra. Här är ett smalare 30 mm 8 shots green magnesium. 8 tiros verde, det är ju grönt magnesium. Det här är från tillverkaren Ricasa, det är också Spanien, också Valencia. De här har jag skjutit förut några gånger, men de har funkat jättedåligt varje gång. Jag tror de har blivit fuktskadade någon gång i sitt liv. De är ju i alla fall 20 år gamla. Men vi provar, se om den här funkar. Dagens minsta romerska ljus är från företaget Pyrofantasia. Det är Carlos Caballerer, fortfarande aktiv i Spanien, också Valencia-området. Det här är 30 mm och vad står det? Det står Tangerine Comets. 1 sekunds delay mellan varje skott och det är 8 skott. Den här är tillverkad 2001. Får vi se om den här också har lagrats väl. Och för det sista och det största romerska ljuset för dagen så har vi ett 45 mm romerskt ljus tillverkat av företag Gamma P. Gamma P var ett samarbete mellan ett tyskt företag och en herre som heter Johan Schön och min favoritfirma Vacalusso i Belpaso där jag var i somras och hälsade på. Den här är ju också ungefär 10-15 år gammalt och Gamma P blev känt och tillverkade proffsprodukter efter att de vann en tävling i Tarragona 2006. Jag har skjutit en sån här förut. De här har varit fantastiskt vackra. Och jag tänkte att varför inte fira att jag har nått 2500, nu 2600 av er pyrogalningar som hänger med mig på tuben. Då är det dags att skjuta något riktigt fint på slutet. Alltså det är fantastiskt svårt att filma inuti ett sånt här rör med kameran. Men de här har ju inga stubiner. Här inne så ser man bara liksom toppen av alla de här laddningarna som är staplade på varandra. Och det jag ska göra är att jag ska sätta snabbstubin som går ner i det här röret och tänder toppen där det finns löst krut eller en krutyta som man tänder emot. Så att jag har tagit fram röret eller kartongen med mina stubinklipp och vi ska sätta lite stubiner på de här. För 3 av de här har inga stubiner medan den sista där satt stubin på. De är lite otympliga att hålla på med de här för de är så rackarns långa, men nu är stubinen på plats. Jag har en bit viskostubin där också och locket på. Så den här är klar och 2 kvar. Och sen är det bara invänta mörkret hörni. För man kan inte skjuta såna här fantastiska pjäser när det är ljust. Så, då har vi släppt ner de här. Gömmer dem bakom eldningstunnan. Och där står mitt rack. Ska vi bara fånga in en hund. Och sen kör vi! Vi börjar väl med den här konstiga Ricasan. Som sagt, den har failat mig 2 gånger hittills. Se om den här faktiskt som har varit inneboende i plast funkar bättre.
Skam den som ger sig. Så, lite plast borta. Här har vi en stubin. Ska vi se om den funkar. Jag hade bråttom iväg. Men jag tror tyvärr den här beter sig exakt likadan som de andra jag har skjutit. Nej. Nope. Någonstans har de blivit helt lagrade åt fel håll. Kommer liksom ingenting ur de här. Tråkigt, jag har ett par stycken till. Synd att de inte funkar. Vi väntar på att den där ska bli klar då. Där ligger den. Brann i 2 delar gjorde den. Nu har det dröjt en stund. Då tar vi väl en ny då. Ska vi fortsätta på den spanska serien och testa Pyrofantasia? Försök nummer 2. Nej. Ja, den här skulle ju inte heller gå då. Kan vara så att jag inte satte snabbstubinen som jag så vackert visade riktigt på plats. Men det är en blingångare så att då får vi vänta ett tag till. Och har jag tur kan jag bara sätta in stubin på den här och sen så kör vi en gång till. Men vi provar en till spanjor då. Bruncho, Yellow Flitter Green Comets. Skam den spger sig. Eller är det något med spanska smällare kanske som gör att de inte funkar? Jag som gillar italienskt. Kom igen, nu funkar det här. Nu kör vi. Åh, nu du! Precis som det ska vara. Helt underbart. Wow! Jag tar tillbaka allt ont jag sagt om spanska smällare. Den överraskar mig väl. Rackarns snygg. Då provar vi den sista då. Gamma P. Du har inte gjort mig besviken hittills. Det är ju Vaccalusso ju. Vaccalusso gör ju bra grejer. Nästan lite religiöst. Nu kör vi. Känns i bröstet när de går iväg de här. Och det bara regnar. Gud vad fin.
Vilket häng. Vi vill liksom inte sluta riktigt. Tur att det är brett i marken. Gud vad vacker. Kul! 2 segrar. Nu ska jag sätta ny stubin på den där Pyrofantation. Så kör vi igen. Många svängar fram och tillbaka blev det. Men nu har vi satt på en ny stubin. Och ja, den sitter emot krutladdningen där så att det ska tända. Så får vi se om det funkar bättre med denna. Det är väl kul att se att det bråkar lite för Jämtland Pyro också ibland kanske. Grejerna på plats så det funkar. Vad grym. Den där var grym. Vilket tempo den hade. När den väl var med. Tja. Nu har vi provat romerska ljus hörni. 3 av 4 får väl vara okej i alla fall. Jag visste ju som sagt att den där gamla Rikasan skulle missköta sig. Ta hand om er där ute. Här är det mörkt och underbart. Pyroväder. Hej då på er!